Nu sitter vi här igen. Ja. Nu har du varit så där duktig igen. Ja. Du, berätta lite om kvalet som kördes idag. Hur upplevde du det? För det har ju varit regn och blandat och allting. Ja, men kvalet var helt torrt. Så jag satt i pole då. Mm. I mitten av kvalet ungefär. Men det är lite svårt. Det är lite spridd fart på förarna. Mm. Så det är lite svårt att få ett fritt varv. Men när man väl får det får man ju passa på. Mm. Så det lyckades. Det är lite det också som avgör vem som har snabbast tid på kvalet. Ja. Om man får in bra med fria varv och sådär. Så. Mm. Hur många, när du säger fritt, det innebär att det är mycket folk på banan? Ja. Svårt att köra om eller? Ja, det är så svårt och svårt. Men om man får en mitt i sväng där man inte kan köra om så sabbar det i varvet. Vissa är ju snabbare än andra. Ja. Så det... Ja, det är lite knepigt. Ja, lite knepigt. Men då kom du på pole i alla fall på kvalet. Ja. Sen så var det dags för race. Ja. Berätta lite hur du tänkte där då. Jo, det var ju regn igår. Jag hade inte kört så mycket regn detta året. Så det gick ju inte jättebra. Men så jag tänkte jag får ta igen detta idag. Mm. Och det försökte jag ju. Så det var väldigt nervös starten. Jag fick rätt dålig start faktiskt. Jag tappade tre placeringar i starten. Men så... Vad gjorde du för fel då? Nej, jag vet inte, jag tänkte på annat. Du var inte med? Jag var inte med. Nej, men jag höll kopplingen lite fel och det var... Nej, det blev inte rätt. Launch controlen gick inte i som den skulle och sådär. Mm. Nej. Ja, så du, men du kom iväg i alla fall? Ja, jag kom iväg 3 eller 4 tror jag. Ja, och sen så jobbade du? Ja, jo jag vet det. Filip körde om mig där och då hade jag ju kört om Fredrik så då låg jag 3. Sen körde jag om och så körde han om Edvin och sen körde jag om Edvin också. Så då hade jag Filip och fight där 6-7 varv tror jag det var innan det blev överflagg då. Ja. Sen började det ju duggregna där nere. Så det var ju det här varvet. Som tur väl var så var det där varvet att tur och tur. Det är inte kul när någon kraschar men vad heter det där varvet som det blev överflagg på. Så, ja. Jag trodde det var därför först men sen visade det sig att det var på grund av någon crash. Nej, jag tappade Edvin där också. Det är lätt att man blir lite skraj när det droppar på visiret. Ja. Jag hann inte riktigt se det men jag såg att ni körde om varandra några gånger va? Gjorde ni inte det? Jo, det var nästan varje varv tror jag. Ja. Och jagade varandra så in i baljan. Ja, det hade varit kul om det hade varit ett helt race. Ja. Det får vi ta en annan gång. Ja, häftigt. Ja, ja så nu är det 2 tävlingar kvar. Ja. Och då är det bara att jobba vidare. Och det kommer ju kunna gå. Förhoppningsvis. Kan sätta den kanske. Ja. Vi håller tummarna för er allihopa. Ja. Varmt lycka till. Tack så mycket. Tack.